Det finns ju olika sätt en anställning kan upphöra på. Arbetstagaren kan alltid säga upp sig själv. Ni kan också komma överens om att anställningen ska upphöra eller en arbetstagare går i pension till exempel. Då är det viktigt att ni har rutiner för hur förmedlar ni den kompetensen, den erfarenheten och den, från den arbetstagaren som lämnar. Att man har ett överlämningssamtal eller en checklista med rutiner. Det kan vara lösenord, det kan vara arkiveringar eller permar och så att ni, den som tar över eller organisationen som tar över, vet vad man hittar med saker. Om ni som arbetsgivare vill se upp en arbetstagare, då krävs det saklig grund. Det finns två sakliga grunder. Dels arbetsbrist. Det är att organisationen förändras. Organisationen har inte behov av den här typen av tjänst längre. Då kan det uppstå en arbetsbrist. Inför en arbetsbrist måste man alltid MBL-förhandla. Så det är viktigt att komma ihåg. Den andra orsaken kan vara personliga skäl. Att arbetstagaren har misskött sig eller klarar inte sitt uppdrag av olika anledningar. Och då ställs det långtgående krav på er som arbetsgivare och ha uttömt alla möjligheter till bättring, bot och bättring där. Så att det kan vara en ganska långtgående process och ganska invecklat. Så att som tur var så säger våra idrottsföreningar inte upp personal dagligen. Men om ni är i behov av att göra det så kontakta oss på Arbetsgivaralliansen. Vi gör faktiskt det dagligen. Sitter med den typen av rådgivning. Så då ska ni alltid kontakta oss inför att ni känner att ni behöver säga upp personal. Genom kollektivavtalet så omfattas man också av Trygghetsrådet TRS omställningsstöd. Så säger ni upp personal på grund av arbetsbrist så har man då en möjlighet och då ska ni anmäla in den tidigare anställda till Trygghetsrådet TRS. Där kan man få karriärstöd, hjälp med omskolning, hjälp med utbildning, hjälp att hitta ett nytt arbete.